det är ju viktigare än någonsin att vi rör lite på oss mellan alla de här långa sittningarna som det ju innebär. Men det har ju varit oerhört mycket intellektuell och mental stimulans idag. Och jag känner mig väldigt lyckligt lottad, ska jag säga. Nu är det då dags för slutspurten. Och det här säger jag faktiskt med lite sorg, för jag skulle kunna lyssna på så mycket mer. Och jag vill välkomna... jag vill välkomna nästa gäng som ska tala om hur vi får med alla i det. Jag ska föreläsa, du måste vara tyst. Ja, och jag vet inte om ni vet, var det inte Gro Harlem Brundtland, Norges före detta järnlady, som sa håll käften till någon utanför bilden? Ja, det var ju nästan, det här var ju mycket vänligare variant, ska vi säga. Nu ska det alltså handla om hur vi får med alla i det digitala folkbildningslyftet. En viktig fråga för demokratin. En central fråga. Hur vi alltså skapar inkludering och hur vi får med alla i det här digitala folkbildningslyftet. Så, frågorna som kommer att ställas är: hur kan vi garantera att även de minst digitala medborgarna får möjlighet att bidra med sina perspektiv? Och vem eller vilka bör säkerställa att då även de som inte känner sig bekväma med digitaliseringen blir inbjudna och känner tillit? Och först ut är Therese Raymond, som är nationell koordinator för Digidel-nätverket. Och sen är det dags för Maria Graner, som är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Ni är varmt välkomna båda två. Hej Therese! Hej Alexandra! Förlåt, det var mig ni hörde vråla åt mitt barn som inte skulle vara hemma förrän klockan fem. Det händer, det händer oss alla, och jag kan säga nästan varje dag faktiskt. Ja, det är skönt att höra. Jag heter Therese Raymond och jag är nationell samordnare för Digidel-nätverket. Och Digidel-nätverket är en samling aktörer över hela Sverige som jobbar för att öka den digitala delaktigheten och tillgängligheten till digitala tjänster i Sverige. Det här gör vi för att alla måste erbjudas möjlighet att delta om Sverige ska bli ett hållbart digitalt samhälle. Ju fler samhällstjänster som digitaliseras, ju mer vi förväntas göra själva i våra myndighetskontakter, desto viktigare att alla faktiskt har möjlighet att göra det. Inte bara den kunskapen som behövs, utan också att de verktyg som vi förväntas använda och de tjänster vi förväntas använda är tillgängliga. Ni har kanske hört talas om en del digidelcenter runt om i Sverige. Det finns snart ett 30-tal. De flesta ligger på bibliotek, men det är kommunalt arrangerade platser dit man kan gå och få stöd och hjälp om man behöver det med digitala tjänster. Och det här digitala utanförskapet, det är ju så lätt att det blir en anekdotisk berättelse, därför att alla har en förälder eller morförälder eller bekant eller någon annan som har problem. Det finns även internationell forskning på det digitala utanförskapet som visar att det handlar egentligen inte om att vissa grupper har svårare än andra. Det handlar om olika situationer. Grunden är alltid motivation. Känslan av att varför ska jag använda det här? What's in it for me? Det är det allra viktigaste, att man själv vill vara digital. Linköpings universitet har gjort en sammanställning av den här forskningen som finns att hitta. Jag delar snart länken. Motivationen är grunden. Sen förstås tillgången, att du ska ha de här prylarna som behövs och veta var du hittar apparna som du behöver. Färdigheter sen och kunna använda dem, och sen själva användningen. Självförtroendet att utforska om någonting förändras till exempel. Linköpings universitet är det som har visualiserat det här som en trappa. Och det är en rätt smart visualisering, för den visar att det inte är någonting statiskt. Vi är aldrig färdigdigitaliserade, utan beroende på situation så kan vi åka upp eller ner. Jag är ganska digitalt van tycker jag, men skulle fylla i en bygglovsansökan i en e-tjänst. Jag förstod inte orden, det var fackspråk. Jag fick ringa flera gånger, jag kunde inte.
Om jag slutar på ett jobb till exempel där jag har fått dator och mobiltelefon, har jag det som behövs då privat för att kunna använda likadant som jag gjorde? Om jag flyttar till ett annat land, förstår jag tjänsterna? Förstår jag språket? Är till exempel några sådana situationer som man kan exemplifiera. Dels så finns ju den här sammanställningen och den hittar ni på Digitaliseringsrådets webbplats. På samma ställe som Digitaliseringsrådet har gjort en fördjupningsrapport. Precis för ett år sedan gjorde de en fördjupningsrapport som heter Delaktighet i en digital tid. 8 skarpa förslag vad vi behöver göra nu för att motverka de digitala klyftorna som vi själva någonstans har byggt i samhället. Ingen annan har ju byggt de här digitala klyftorna åt oss. 2 andra skrifter som jag vill tipsa om ligger på digidel.se. Ett litet magasin med olika historier, reportage om vad det kan innebära att vara digitalt delaktig. Och likadant så efter varje kampanjvecka som vi gör så skriver vi en rapport med tips och tricks på vad olika aktörer i Digidel-nätverket har hittat på. Och på tal om kampanjveckorna. Varje år så har vi 2 kampanjveckor. All Digital Week på våren. E-medborgarveckan på hösten. Nästa år är All Digital Week vecka 12 och E-medborgarveckan är vecka 41. Jag ville bara berätta det redan nu, för det jag gör som samordnare är att jag samlar alla som är med på de här veckorna och sen efteråt sammanställer en rapport. 7 minuter. Har ni några fler frågor så hör av er till mig. Hoppas att ni haft en fin dag och nu lämnar jag över till Maria Graner på Folkbildningsrådet. Ja, Maria. Tyvärr så ser vi... Maria, hör du oss? Vi ser att du pratar, men vi hör inte vad du säger. Så du måste kanske unmute. Eller... Ja, absolut. Jag fick faktiskt en signal först att någon hade unmutat mig, men... Okej. Okay. Tog det där. Men... Så du får jättegärna förlåt oss, eller det är tekniken. Men du får jättegärna upprepa det där spännande som du inledde med. Men självklart ska jag göra det. Skönt, Therese, att du började ropa på ditt barn så inte jag liksom först och göra bort mig här då. Men Maria Gran heter jag. Jag är generalsekreterare för Folkbildningsrådet som ger statsbidrag till studieförbund och folkhögskolor. Jag ska prata lite grann om studiecirkeln, den här uppfinningen som är mer än 100 år gammal och som har använts i Sverige för att skapa större delaktighet på många olika områden och som nu kan vara ett verktyg för just de personer som Therese pratar om och som vi snart ska få höra mer rapporter från verkligheten om jag är på systemnivå. Jag ska öppna några bilder. Så. Folkhögskolor och studieförbund har ju en förmåga, ett uppdrag att nå många av de grupper som står långt ifrån digitalisering. Man möter många äldre, personer med kort utbildning. Vi har haft ett särskilt uppdrag de senaste åren att jobba uppsökande med utrikesfödda kvinnor med kort utbildningsbakgrund. Många deltagare med funktionsnedsättning. Studieförbunden är en slags infrastruktur för lärande, vuxnas lärande. Det finns studiecirklar i alla 290 kommuner i landet. 600 000 personer deltog i en studiecirkel 2019, så en stor andel av Sveriges befolkning går i studiecirkel. Många av dem är äldre. 41% av alla cirkeldeltagare är 65 år eller äldre. Vi har nyligen publicerat en rapport om cirkelns betydelse där vi frågar cirkeldeltagarna själva vilken betydelse, vad tillmäter man deltagandet i studiecirkel. Och rapporten visar att studiecirkeln ger ny kompetens men den ger också social samvaro, allmänbildning. Här kan man väl fundera över det här med motivation som Therese nämner, att studiecirkeln i sig kan bidra till att öka motivationen för nytt lärande. 60% säger att cirkeldeltagandet har stärkt deras allmänbildning. 80% har upplevt det som positivt och viktigt att vara del av en social gemenskap. 45%
av de under 65 år har stärkt i sin yrkesroll av att delta i en studiecirkel. För de äldre så handlar det mycket om att bibehålla också en kompetens som man har fått i yrkeslivet eller som får näring av yrkeslivet. Att bibehålla sin kompetens, att inte tappa kunskaper eller glömma bort färdigheter. Att hålla igång, hålla hjärnan aktiv. Där spelar studiecirkeln en jättestor roll, visar den här undersökningen. Deltagarna är generellt sett väldigt nöjda med sina studiecirklar. 96% är nöjda, trots att det här undersökningen gjordes under coronapandemin, när stor andel av verksamheten hade ställts om till distans. Det är också lite intressant att titta på vilka är det som deltar i cirkel och vad gör de i övrigt. Det är människor som i stor utsträckning är delaktiga i samhället och i sitt närområde, som är aktiva eller blir aktiva av att delta i cirkel. Om vi ska säga något om läget det här senaste året då, som jag har på många sätt inneburit en kickstart vad det gäller det digitala. Folkbildningen har ju länge kämpat med det här, att i vilken utsträckning ska vi själva vara digitala, i vilken utsträckning ska vi vara fysiska. Det är ett av de viktigaste syftena med verksamheten, är att stärka och utveckla demokratin. Och för att göra det så har mycket byggt på att man faktiskt träffas, att man möts fysiskt. Våra statsbidragsvillkor har möjliggjort för studiecirkeln att ske på distans, medan annan verksamhet måste göras fysiskt. Allt det här lämnade vi ju dispenser ifrån när pandemin drabbade oss. Vi möjliggjorde helt andra former också för kulturprogram och så vidare. Och då kan man se att under första halvåret 2020 så ökade ju distansverksamheten enormt. Alla fick den här kickstarten. Många, många verksamheter flyttade över till digitalt. En del verksamhet fick ställas in eller skjutas upp, men väldigt mycket flyttade över. Och det här kommer få påverkan på folkbildningen även framgent, även efter pandemin. Därför att vi lär oss förstås otroligt mycket hur vi kan nå ut. Och människor blir också bättre på att söka upp oss i ett digitalt landskap. Med det så lämnar jag tillbaka till dig, Alexandra, och så ska vi så småningom få höra mer direkt från verksamheterna. Ja, det tackar vi för så mycket, Maria. Och då ska vi se hur allt detta omsätts i praktiken. Så därför vill jag välkomna Lars Wiberg, som är nationell samordnare film och media på studieförbundet ABF, Arbetarnas bildningsförbund. Tack ABF för att ni lärde mina föräldrar svenska, faktiskt ska jag säga. Och Lena Gode, utvecklingsledare och samordnare digital folkbildning på studieförbundet Vuxenskolan. David Johansson, verksamhetsutvecklare och folkbildare inom studieförbundet Bilda Nord. Så det är en ära att få ha med er i detta avslutande samtal. Därför att det är ju ni som där i vardagen på gräsrotsnivå över hela landet, eller i alla fall väldigt stora delar av landet, också säkerställer denna digitala inkludering. Och då skulle jag vilja veta, hur kan folkbildningens pedagogik bli nyckeln till att motverka digitalt utanförskap enligt er? Ska vi börja med Lars då? Kanske lättare om jag bjuder in er en och en. Ja, jag blev mutad, men nu är jag här. Nu är du unmutad, ja. Och vår pedagogik är ju så att vi har ju en otrolig infrastruktur som redan finns, studieförbunden tillsammans. Vi når ut i alla landets kommuner. Och då behöver vi inte uppfinna hjulet på nytt, utan vi kan vitalisera genom att göra studiecirkeln digital. Och det har nästan alla studieförbund jobbat med i många år nu. Men vi fick av nödvändigt ont en skjuts av coronan, så att vi ställer inte in utan vi ställer om. Och studiecirkeln handlar ju om att du ska inte få ett digitalt utanförskap. Du som lider av så kallad digital dyslexi, du ska kunna mötas på en videokonferens även om du behöver teckenspråkshjälp och så vidare.
Varje person som sitter runt bordet och även det digitala bordet har samma röst. Alla måste lyssna på var och en. Så oavsett vilken livserfarenhet du har, om du är läkare, undersköterska, kallskänka, murare, bankir, så väger allas röst lika tungt. Så cirkeln är en kunskapsinventering för att varje person ska få egen makt, kunna fatta sina egna beslut och så vidare. Så jag stannar där och kommer tillbaka sedan. Lars Wiberg, och då vill jag bjuda in Lena. Vad säger du, Lena, på den frågan om det digitala utanförskapet? Hur ni arbetar för att motverka det? Ja, jag skulle egentligen vilja komma med ett exempel där. Vi medverkar i en rapport kring folkbildning 2018 som var beställd av Utbildningsradion och som låg till grunden för det här projektet Seniorsurfarna, som en del kanske har såg på tv när det gick. Och inför den programserien så gjordes det undersökningar kring en liknande satsning som hade gjorts i Finland med instruktionsfilmer som man skulle lära sig olika digitala färdigheter genom. Och den undersökningen sa att deltagarna tyckte att det var intressant och bra program, men att man inte hade lärt sig något. Så tv som medium är utmärkt för att nå den här målgruppen, till exempel seniorer, men att det måste följas upp av hands-on-tillfällen. Vilket man tog på, fasta på när man skapade Seniorsurfarna som format. Och där kom ju våra studiecirklar in som en utmärkt sån form för uppföljning. Folkbildningspedagogik har ju som grund att man utforskar och lär tillsammans. Så även om cirkelledaren kan vara lite mer kunnig så kan man också närma sig ett ämne med en sån ingång att man är ett gäng som lär sig tillsammans, och det skapar mycket mer avdramatiserat förhållningssätt till svåra kunskaper som digitala oftast upplevs som att vara av de ovana. Och vi skapade också en sajt för cirkelledarna, en intern lärplattform där vi kunde samla allt material som ett stöd till cirkelledarna, att de kunde liksom gå igenom det tillsammans med körschema och allting sånt. Så att det är liksom väldigt självinstruerande, folkbildningen på det viset. Men själva cirklarna måste fortfarande vara fysiska. Vi har inte lyckats knäcka nöterna hur man håller digitala cirklar och lära ut digitala färdigheter. Det är lite för avancerat än så länge. Ja, ah, fantastiskt, Lena. Jag tillhör ju de som älskade Seniorsurfarna, ska jag säga. Så grattis till det initiativet. Så himla bra. Och då skulle jag vilja bjuda in David Johansson från studieförbundet Bilda. Hej. Skulle du vilja säga hur ni arbetar för att motverka det här digitala utanförskapet? Ja, jag tänkte så här. När man tittar på idag så är det väldigt många som är, så att säga, upplever, och man mäter att det är digitalt utanförskap. Enligt tidningen Forskning och Framsteg så pratar man om ungefär 1 miljon. Och de allra flesta är över 65. Och när man då tar reda på vad orsakerna ofta är, Internetstiftelsen har gjort en undersökning 2018. Och det är ganska intressant, som visar att 24% menade att tekniken är väldigt krånglig. 47% menade att man saknar intresse eller upplever att internet inte är användbart. Och sen 3% menade att internet är för dyrt. Och då är frågan, hur kan då folkbildningen överbrygga de här liksom problemen eller de här utanförskapet då? Och jag skulle vilja lyfta 4 principer och som vi alla jobbar med, vi som sitter här jobbar i folkbildningen då. Och det första är ju just det här med att folkbildningen handlar om ett lärande tillsammans. Ensam är stark, men tillsammans är man starkare, va? Och genom att söka nya kunskaper tillsammans, genom utbyte, genom reflektion och genom samtal, så hittar man och får man ny kunskap och erfarenhet. Det är ju en, samtidigt som man då motverkar psykisk ohälsa och ensamhet. Det är ju en princip som vi ser. En annan princip då, det är att lärandet, folkbildningens lärande, handlar om att det sker både i teori och praktik, och att man kan anpassa kursen eller studierna efter deltagarnas liksom situation, förutsättningar. Vad är viktigt för den här målgruppen? Det blir liksom inte hög nivå eller avancerad nivå, utan det blir anpassat efter den grupp som sitter framför oss. Och det tror jag också är en viktig del av folkbildningen. Den tredje principen jag tänker på, det är just att det bygger på frivillighet, lärandet.
Det vill säga att det måste på något sätt födas inom dig och mig ett intresse för det här. Jag vill lära mig någonting. Man vill få en lust som ska skapas att även om någonting är svårt och krångligt, genom att man har då lust och intresse så blir det lättare att, så att säga, klara av även det som upplevs svårt och krångligt. Och slutligen då, fjärde som jag skulle säga, det är just att det är delaktigheten och inflytandet i folkbildningen. Det vill säga att man som Greta, 88 år, faktiskt har rätt. Man kan ha ett inflytande att både påverka upplägget och innehållet i kursen. Det behöver inte vara liksom avancerad nivå, utan det kan vara enkel nivå så att alla förstår och fattar. Va? Och i min erfarenhet från det arbete jag har bedrivit så har man ju kunnat se just vilken glädje det har inneburit för människor när man har till exempel bara lärt sig Facebook till exempel, och helt plötsligt får man vänner över hela världen, va? När man är 70 år. Det är ganska revolutionerande. Mm. Greta, 88 år, blir alltså lika framgångsrik och fullfjädrad på nätet som Greta, 16 år. Precis. Skulle man kunna säga. Fantastiskt, hörni, att få ha med er alla tre här. Och jag tänkte, skulle ni kunna, vi fick ju några konkreta exempel här, men hur har ni arbetat i verksamheten med dessa frågor? Alltså, finns det någon nyckel som någonting man kan göra för att låsa upp och bana väg och öppna upp för de människorna som är i detta digitala utanförskap? Alltså, ni har ju också nämnt psykisk ohälsa, socialt utanförskap, när ensamheten som många av oss faktiskt lider av nu, och inte minst under den här pandemin. Men jag tänker också, väldigt många människor som jag pratar med, där man inte ens har en egen dator, som man inte heller bara kan förutsätta att alla människor har en egen dator och tillgång till internet och så vidare. Så jag skulle vilja att ni, så specifikt ni bara kan, delar mer av era insikter eller erfarenheter. Vad kan man göra för att omfamna alla? Jag kan fördela ordet om det känns lättare, eller så börjar ni. Nej, Lars, varsågod. Jag börjar helt enkelt. Ja. Vi har ju satsat mycket på att ta fram en utbildning som heter den digitala studiecirkeln, där vi utbildar cirkelledare så att de själva då kan vidareutbilda föreningars cirkelledare hur de håller en cirkel digital. Men för att komma till det digitala utanförskapet så är det ju då, UNESCO gjorde en studie för några år sedan, att oavsett var du bor på jorden så räcker det inte att vara läs- och skrivkunnig längre för att din egna röst ska bli hörd, du ska kunna ta egna beslut, utan idag så måste du vara mikkunniga, mer informationskunniga. Så när corona nu kom, då startade exempelvis ABF Mötesakuten. Vi tog också fram en verktygslåda för hur du ställer om till digital verksamhet. Så den finns direkt när du kommer in på vår hemsida. Vi har ju då också bedrivit en rad projekt. Vi har mycket funktionsvariationer, olika föreningar. Vi har deltagit i något som heter Radiohjälpsprojektet. Och då har Riksförbundet Hjärt- och Lung, Reumatikerförbundet, Hjärnkraft, RSMH jobbar med psykisk ohälsa, och då har vi utbildat deras ledare just så att de ska kunna bedriva sin verksamhet digitalt. Och bland de här deltagarna så är det ofta, som du frågar där, så är det en tredjedel har inte tekniken själva. Så jag kommer återkomma till det. Vi har också utbildat PROs ledare, alltså Pensionärernas riksförbund. Jag brukar ju ta, det blir ju anekdotiskt som någon sa, min morfar fick en iPad förra året när han var 89, och nu ringer han nästan varje dag, och då står han liksom som små barn och han tittar över kanten ner i iPaden. Men då har ju gjort så att han kan lyssna på gammal dragspelsmusik, han kan tala med andra och bryta då en digital isolering. Men där är det också en klassfråga, att
Men även brukar jag tala om digital dyslexi, att vad gör du om du inte klarar av att sköta ett bank-ID, ladda ner appar? Jag själv som har jobbat med det här i snart 20 år, jag hade svårt att hitta själv vad jag skulle göra ett coronatest. Det var inte det lättaste i Västra Götalandsregionen. Mm. Så att det blir svårt att orientera sig digitalt om inte har verktyg för det. Så vi brukar rekommendera också att ha generationsmöten. Det vill säga att unga får träffa pensionärer i studiecirklar. Och det har varit väldigt bra, för ofta äldre vet exakt hur du organiserar dig. De vet vad du ansöker. Medan kidsen har ingen beröringsrätt alls. De är bara all in. Jag minns när min äldste son kunde hoppa upp. Vi åkte ut till Rinkeby i Stockholm och han satte sig i någons knä och bad om att få titta på mobilen. Så att det är ju sådär med yngre människor. Men på tal om barn så finns det också att där finns det också mycket att lära sig som vuxen, att vara medveten om grooming, att män i min ålder och andra åldrar kan försöka låtsas vara någon annan, utnyttja barn sexuellt på nätet och så vidare. Det är känsliga ämnen, men som vuxen man bör vara påläst om det. ABF, vi har också ett projekt som heter Diplomerat digitalt, och då ingår det RSMH, även Begripsam, människor med kognitiva svårigheter. Och just i de här grupperna då med psykisk ohälsa, funktionsvariationer, så är det en tredjedel har inte tillgång till teknik. Och då har vi samarbetat då med Digidelcenter och bibliotek, där personer kan gå och låna en padda, en mobil eller en dator. Det har varit lite svårare nu under pandemin, men vi jobbar på det här att ha deltagarstyrt, men även sharing is caring, liksom i de här sammanhangen. Så folkbildningen behövs verkligen. Jag tänker tidsmässigt kanske vi behöver runda av med det. Ja, tack så hemskt mycket. Tack för att du också nämner de här avarterna, de destruktiva formerna med allt ifrån grooming och så vidare. Så samtidigt som vi ser att världen krymper så fjärmas den också. Det finns också väldigt mycket som skrämmer, men som vi också måste veta, precis som du säger Lars, hur vi ska hantera helt enkelt. Och både när det gäller våra barn och våra föräldrar måste ju... Lena, du nämnde förutom seniorsurfan och såna här fantastiska initiativ. Vill du nämna några andra erfarenheter eller insikter som du och Vuxenskolan, Studieförbundet Vuxenskolan skulle vilja sprida? Absolut. Jag skulle vilja lyfta två exempel faktiskt. För ett viktigt område där vi inom folkbildningen gör skillnad är gentemot föreningar. Vi såg ett enormt ökat deltagande i årsmöten runt om i landet i våras när vi var tvungna att göra dem digitala. Och den trenden har ju fortsatt. Det ledde helt enkelt till en ökad inkludering. Och i styrelsearbetet är ju många deltagare seniorer traditionellt sett också. Så valen av verktyg för mötena var väldigt viktiga. Att de inte krävde nedladdning av app eller inloggning utan bara deltagande via länk. Och det här med att sänka trösklarna, det var nog vår viktigaste lärdom. Alltså det är det vi måste ta med oss i liksom allt digitalt arbete om vi ska inkludera de här som tycker det är svårt. Det här ledde också till att vi tog fram lite material tillsammans med våra samarbetsorganisationer. Sveriges Hembygdsförbund, SPF Seniorerna. Vi tog fram en studiecirkelsmaterial som heter Bli digitalt, där man helt enkelt lärde sig att använda mötesverktyg tillsammans under tre träffar. Men vi har också liksom nyligen hållit en presidieutbildning hur man leder en stämma digitalt. Och då är inte den tekniska biten utan digital mötespedagogik, vilket vi anser är ett av folkbildningens viktigaste uppdrag. Att man flyttar fokus från tekniken till delaktighet och reflektion. Och det andra exemplet jag skulle vilja välja, det var under våren, då var det många boenden som drabbades av inställda kulturframträdanden, som är en vanlig verksamhet inom folkbildning. Och då startades till exempel projektet Kulturplattan i Malmö, där trubadurer fick spela in framträdanden och så laddades det här upp direkt på 100 läsplattor, liksom tillgång till Sydsvenskan. Och plattorna delades ut att ha på rummen för de boende.
Problemet var dock att alla i personalen inte kände sig trygga med det digitala. Alltså inte ens alla 100 plattorna kunde delas ut för att man inte kände sig bekväm med tekniken. Och det här gäller också många av våra funktionsnedsatta. I gymnasiesärskolan så får man en iPad som man har under hela sin gymnasietid. Och sen så flyttar man in på ett boende efter det. Och då kan man inte längre få hjälp av personalen. Och när man inte använder det dagligen så glömmer man och så blir man inte digitalt delaktig. Och inte heller kontaktpersoner har visat sig vara digitala. Så här tror jag att vi har en stor utmaning i samhället generellt. Alltså önskar vi öka digital delaktighet så måste vi kanske kravställa bland de som arbetar med de här grupperna och inte bara lämna det till den enskildes önskan eller intresse. Folkbildning med andra ord på alla nivåer, eller hur? Precis. Ja. Och sist men inte minst, David, du nämnde ju en massa siffror, procentsatser. Dystra måste jag säga. Dystra när du nämnde hur många som inte hade eller tyckte att det var dyrt eller inte. Eller tyckte internet var krångligt och så vidare. Vill du resonera lite kring detta? Ja, men precis. Vi i studieförbundet Bilda har ju precis som de andra förbunden också arbetat på många fronter. Och jag tänkte faktiskt ta ett konkret exempel, men jag vill bara nämna att vi har arbetat bland annat väldigt mycket med inom musik, bandverksamhet, inom folkmusik, att arrangera digital verksamhet i dessa tider, vilket jag tror har varit betydelsefullt för många inom kultur. Sen har vi jobbat väldigt mycket när det gäller mot nysvenska, när det gäller språkkurser och sånt. Men det har varit också enormt stora utmaningar. Och där har man verkligen kunnat se just det här digitala utanförskapet, vad det innebär när man inte har kunskap och när det finns språkförbistring eller språkproblem som gör att det är oerhört svårt att förklara hur saker och ting fungerar eller hur man ska göra. Och det tror jag nog att flera av de andra förbunden också har upplevt. Det jag skulle dock vilja berätta om lite kort, det är mitt exempel från själv där jag bor i Örnsköldsvik. Och vi har ju redan hört om att just äldre är en stor grupp i vårt svenska samhälle som står i den här situationen av digitalt utanförskap. Och särskilt de som är kanske då plus 65-70 och över. Jag själv presenterar för en pensionärsförening i Örnsköldsvik. En styrelse faktiskt, och inte någon som konkurrerar med Lars ABFs verksamhet. Men där vi ville presentera möjligheten att kunna lära sig mer om det här med digital teknik. Och att lära sig hur smartphones fungerar och så vidare. Och jag presenterade då just URs, alltså Utbildningsradions programuppslag som heter Seniorsurfarna. Och just den här gruppen blev ju otroligt eld och lågor i en tid som har varit väldigt tuff på många sätt för många, med ensamhet och så. Och det slutade med att vi startade upp en cirkel, 7 tillfällen, coronasäkrat, för att dels följa då de här 4 kändisarna som är med i Seniorsurfa-programmet och sen själva så att säga göra då learning by doing. Hur man skickar sms, hur man filmar på telefonen, hur man söker på Google, använder Google Maps, BankID och Swish som vi hört om innan, ladda ner appar och så vidare. Och jag måste säga att det var väldigt fascinerande att följa den här gruppen i sitt digitala äventyr. Det har verkligen innehållit allt. Alla känslouttryck. Allt ifrån förvåning, frustration, irritation, ja ibland vrede, till kreativitet och till glädje och samverkan och samarbete. Och att få utforska tillsammans har betytt tydligen väldigt mycket för den här gruppen av människor. Att också få lyckas med någonting, att lyckas få saker och ting att fungera. Va? Att lyckas skicka en bild till sina barnbarn. Att kunna filma samtidigt som man pratar med sin släkt och sina vänner. Den glädjen som uppstod och som de berättade om i våra träffar då, den är obeskrivlig. Och jag tror ju att många här har vi i Sverige som är i den här situationen, och jag tror att det finns många datakunniga som också skulle kunna inspireras att faktiskt starta den här grupper och hjälpa, för vi har en stor grupp just som är i det här fältet som känner den här liksom, svårigheten eller krångligheten eller vad det nu är, va, med teknik och allt det här, va.
Och, för det ger så mycket tillbaka också som ledare. I det här fallet var det jag då som fick handleda den här gruppen då. Men jag tror på kedjereaktioner, nämligen så att fler kan göra det här. Det fnitt som uppstod liksom när man skickar selfie till varandra då, va? Det går ju inte att beskriva med ord liksom. Eller när någon fick en bild från sitt barnbarn i sin telefon som hon stolt kunde visa upp. Så jag skulle vilja säga att de här grupperna av människor har verkligen blivit stärkta i sitt digitala självförtroende. De har fått vänner, och där har vi brytit verkligen ett utanförskap. Det handlar ju inte om att kasta teknik på äldre människor, utan att inspirera och visa hur tekniken kan bli användbar i vardagen. Mm. Tekniken också som ett verktyg som vi har pratat om hela dagen för att stärka både individen, medborgaren men också demokratin i förlängningen, tänker jag. Eller hur? Som ni ju alla pratar om. Lars, viftade du? Du kanske vill säga något? Ja, jag ville bara säga att folkbildningens riktiga, viktigaste samhällsuppdrag som många glömmer av, det är just att ge medborgarna verktyg för att kunna bruka demokratin. Mm. Väldigt högtravande, men sant. Ja, verkligen. Och det vet vi ju att den måste ju erövras varenda dag och på alla sätt och vis. Det här är otroligt spännande. Jag tänker, för att vi ska knyta ihop säcken, skulle ni kunna leverera en avslutande snygg mening, ett önskemål, ett tips på vägen, ett visdomsord kring det här, så att vi kan ta farväl av alla någonting, om det har efterlysning eller ja, ett önskemål. Skulle ni vilja göra det? I sådana fall skulle jag bara vilja upprepa det jag sa. Se till att hitta verktyg för att sänka trösklarna så att folk vågar ta steget in i det digitala. Att vi hjälps åt med det. Gör det enkelt tekniskt. Just det. Gör det enkelt. Underbart. Tack snälla Lena. Och nu mina herrar. Jag skulle vilja säga så här. Va? Vad sa du? Jag skulle vilja säga så här att var inte rädd utan fråga, va? Det är ju så här med corona och allting att givetvis begränsa det, liksom den fysiska möjligheten. Men det finns jättemycket som erbjuds hos studieförbunden att hjälpa dig som känner det här svårt. Så jag skulle bara uppmuntra dig att tveka inte att ta kontakt med oss studieförbund. Mm. Jag säger att stärk folkbildningsuppdraget så att vi studieförbund kan dra upp dragkedjan mellan det analoga och det digitala samhället så att folk blir mer informationskunniga. Vilken intressant liknelse med dragkedjan. Jag tänker också att när jag lyssnar på er nu så tänker jag att den här pandemin kanske till och med tragiskt. Den har skördat liv. Vi är många som sörjer människor som har gått bort. Men jag tänker att samtidigt så verkar den här pandemin på något sätt ha påskyndat processen och tvingat människor att ta sig till den här teknologin. Bara för att, precis som ni nämner, odla den här relationen, eller hur, av närhet med sina nära och kära när man inte kan träffas. Vad tror ni? Verkligen. Mm. Jag tänkte ju säga att det som David sa här om glädjen, den har ju vi verkligen upplevt också i olika typer av möten när man helt plötsligt märker att man klarar av att webbsända ett evenemang. Eller, alltså man har fått lära sig, inlärningskurvan har varit otroligt brant för både medarbetare och deltagare i våra verksamheter, skulle jag säga. Nej, men precis. Det känns som i förrgår när man plötsligt skulle styra om och ha Zoom-möten och föreläsningar. Och nu känns det väldigt hemtamt. Mm. Ett stort och varmt tack till er alla. Och lycka till med det extremt viktiga arbete ni gör runt om i landet för den svenska demokratin. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Ja, kära vänner, en lång dag är till ända och kunskap är makt. Det är så många som har sagt, det är liksom ett citat som kan tillskrivas en massa stora tänkare genom historien. Men vilken kunskap är egentligen makt? Och redan Platon och de gamla grekiska filosoferna, de tvistade om vi vet vad som är kunskap. Är det kunskap som är på goda grunder? Är det sanning? Vad är egentligen en sanning? Det är
sådana frågor som nu har aktualiserats mer än någonsin och som vi kommer tvingas att filosofera mer kring. Idag har vi rustat oss, vi har vaccinerat oss genom utbildning, genom information och väldigt mycket fakta. Jag hoppas att ni känner er stärkta, inspirerade och att ni alla, att vi alla inser att det här, att leva i en demokrati är ju inte bara en rättighet, det är en skyldighet också. Det kommer med plikter också. Och i synnerhet i denna fantastiska digitala virtuella värld av vetande där vi alla måste hjälpa så att. Jag skulle vilja avslutningsvis be er att hålla utkik på Statens medieråds webb och sociala kanaler för mer information om medie- och informationskunnighet. MIK alltså, som ni vet. Och även aktörsnätverket MIK Sverige. Håll utkik, håll er uppdaterade och stort och varmt tack för att ni var med idag. Och lycka till med allt. Hej då!